Hörrni, jag ljuger inte just nu. Jag har suttit här i 35 minuter och försökt klara den här skiten. Videon kommer kanske bli typ 5 eller 6 minuter, men jag har suttit här ett tag, så ni ska uppskatta att den här videon finns för er. Hej då, ses i nästa video. Herregud, what the fuck har jag gjort alltså?